Nu under eftermiddagen så har Sverigedemokraternas rättspolitiska talesperson postat en tweet apropå det här SD-reklamen på tunnelbanan. Där det står: välkommen till återvandringståget. En enkel biljett till Kabul. Något i den stilen. Vad är din syn på den typen av retorik? Tragiskt, det är ett ovärdigt effektsökeri. Mm. Men det här kommer ju också från ett av dina samarbetspartier. Hur ska man förlika sig med den typen av retorik från just deras rättspolitiska talsperson? Det kommer jag ju aldrig göra med den retoriken. Men Liberalerna har sagt att vi behöver ha möjlighet att kunna prata med Sveriges alla partier. Och det inkluderar Sverigedemokraterna, Vänsterpartiet, Centerpartiet och alla de partier som kan i slutändan tänka sig att släppa fram en ny liberal borgerlig regering. Kommer ni markera mot den här typen av utspel? Ja, jag gjorde väl det nu. Det tror jag sänds i Aftonbladet faktiskt. Nej, men seriöst. Är det här, kommer det här gå att förena med er rättspolitiska politik helt enkelt? Ja, men det är ju ingen rättspolitik att man skriver en tweet och filmar en tunnelbanevagn.